Maxi! Hej! Du, jösses vad du har kört bra i år. Tackar. Det är rätt så häftigt. Jag kommer ihåg när vi träffades typ i februari. Motorcykeln hade du aldrig suttit på. Du hade ingen kontroll över någonting. Du visste inte hur många hästkrafter det var. Du visste inte riktigt vad alla knapparna var till. Och så vidare. Men nu kan du lite mer. Mm. Hur känns det liksom, den här säsongen så här långt? Ja, det har varit en berg- och dalbana kan man säga. Den har gått upp och ner. Vissa dagar har varit bra dagar och vissa dagar har väl gått lite sämre. Det har inte varit några dåliga dagar, fast det har varit sämre dagar. Och så några krascher. Du har fått väldigt mycket uppmärksamhet, precis överallt. Ja. Lokaltidningar, hej och hå, allting sånt. Hur känns det? Det är ingenting som stör mig så mycket, men sen är det sådana personer som jag inte riktigt känner eller så här, är lite konstiga, då kan jag bli ganska rädd. lite svåra frågor, ja, och sådär. Ja. Och då brukar jag mest fråga mamma och pappa. Mm. Ja, jag förstår det. Men du, vad heter det? Du körde idag, 300-klassen. Mm. Vilken position var du, gick du ut på pole? Jag startade sjua. Sjua, ja. Kan du berätta lite om dagens race? Bra start. Tog två stycken. Redan i första... Mm. Ja. Innan första böj. Yes. Kom lite längre ut än vad jag hade hoppats på. Och efter rakan så bromsade jag in om mig. Och tappade ner till sexan. Och sen ligger bakom lite grann. Och sen tredje varvet tar jag ikapp femman. Eller tar om. Så jag ligger femma. Och så tappar jag väldigt mycket på topp fyra. Mm. Och de bara drar. Och sen kommer sexan. En annan som har varit sexan nu. När det var typ 4-3 varv kvar. Så körde jag någon. Mm. Och då kände jag bara, men vad fan. Och så gasade jag på mer. Och så kör jag. Eller kollar på hur den kör. Ja. Och vad jag är snabbare. Ja, du försöker följa den spåret. Mm. Ja. Och ser liksom, här kan jag köra lite snabbare än den, här tappar jag. Och när jag visste allting så körde jag bara om och försökte gasa lite mer. Jag visste att jag var lite långsammare. Ja. Vilket i det här fallet var att jag var snabbare in på bromsningarna. Och så i vissa svängar så var jag långsammare. Mm. Och så tog jag ikapp på rakerna och utgångarna. Så egentligen vad du gjorde, det var att du tittade på hur andra gjorde och sen så försökte du göra likadant själv. Och lite bättre. Jag försökte förbättra min körning, ja, genom att kolla på hur de kör. Ja. Du har ju en fantastisk gäng människor runt omkring dig. Mm. Och en av dem som coachar dig nu, vad jag förstår, är Filip. Mm. Vad tycker han, eller vad tipsar han om mest till dig? Tänka på det positiva. Och även om det finns dåliga saker så finns det alltid bra saker. Ja. Och du är ju ganska ung så det måste ju vara lite emotionellt, måste ju gå lite upp och ner. Mm. Men om det hade varit någon annan 13-åring, tror du att de hade liksom, känner du att du har tränat upp din förmåga? Ja, det tycker jag nog ändå. Och även de andra. Ja. Men om en annan 13-åring hade kört så vet jag väl inte riktigt hur den hade varit. Nej. För jag vet inte hur duktig den hade varit heller.